Nu är jag på Robinson Reunion hemma hos Misha och Mika. Och igår kväll så gick nya Robinson Filippinerna på TV. Och jag tänkte vi skulle kolla lite vad alla tycker om programmet. Lukas Berglund! Tjabba! Dr. Dreamy, a.k.a. Hörru, såg du nya Robinson? Absolut, jag såg nya Robinson. Ja. Bra program. Ja. Vi prövade också att gräva gropar, det går inte så bra. Man får pröva något nytt alltså. För skit eller för krabbor? Vi prövade gräva för skit och det var ingen som ville skita. Och sen så prövade vi gräva för krabbor och för varaner och det sket sig. Djur trillar inte i gropar, så är det. Okej, okay, men ge ett betyg. Vilken skala? Alltså, är det bättre eller sämre än vårt? Alltså jag det är svårt. Sämre, fan. Ja, men det är klart att det är sämre, men jag skulle fortfarande säga att, jag skulle fortfarande säga att det är väl en 6 av 10. Okej. Okay. Ja. Christian? Jag har faktiskt sett avsnitt sen jag åkte ut i avsnitt 8 2009. Såg du inte ens några? Nej, jag såg inte ens vem som, jag vet vem som vann. Du däckade på finalbåten. Nej, jag har inte så mycket att säga mer än att jag är singel, våt, villig och kåt. Det är allt jag har sett. Okej, Daniel, du kommer inte undan. Nej. Men du såg det ju. Ja, Misha, vad tycker du? Jag tycker att det nya programmet var intressant. Det var bra, det var välgjort, välproducerat. Sen mycket sämre våt. Första avsnittet är alltid bäst. Jag var med så att det... Men gillar du några karaktärer då? Ja, jag gillar det så här, har man inte hajat det på alla Robinson, den som är med minst i första avsnittet är den som vinner. Så precis. Vem har varit med minst? Tänk bara det. Den karaktären kommer komma sen. Flavia, hon är svarta tjejen. Jag vet inte. Jag var med minst. Så jag borde... Kerstin var med minst. Ja, Kerstin var med minst. Nej, men den som är med fortfarande säger så. Ja. Så att, först och främst får den, tycker jag att den får 6,7 okay. av 10. Och min karaktärs favorit är... vad heter han? Ozzy. Alltså, det finns en som... Det finns två blattar. En som heter... Är det han som sitter i buren? Nej. Det är han som sitter i buren. Ah, okay. Han är min favorit. Han är tuff, han är kaxig. Han har en skön jävla stil. Och han ska vinna, det bara bäst. Så varför ska inte han vinna? Men han vinner inte. För den som vinner är den personen som är minst. Det är en tjej. Ah. Det är jag 100% säker på. Eller ja, 95. Okej. Okay. Mika, vad säger du? Jag är inte klar. Nej, så... men du tar så mycket okej, okay, jag är klar. Jag tycker faktiskt att det här programmet var extremt snyggt. Mm-hmm. Mm. Jag gillar verkligen Robinson. Det fanns ingen med pärlhalsband i den här omgången. Nej, och det är ju jätteskönt. Det fanns inte heller någon med röd bikini. Nej. Det är ju väldigt härligt att ingen copy-pastar. Okej, okay, favoritkaraktär. Vad sa du? Favoritkaraktären. Nej, det finns ingen karaktär just nu som jag har favoriserat, men jag favoriserar väldigt mycket buren. Jag gillar gänget i buren, de är sköna. Sen tycker jag väldigt mycket om någon som heter en sån här lång och avlång sak. Du menar Misha? Nej, gurka. Han är skitkul. Vad säger du, Valpen? Oj, oj, oj. Vad ska jag säga? Jag tycker det är kul att de går bort från det här tuffa temat. Det vill säga att det ska vara ansträngande och tungt att vara på Robinson. Att man helt enkelt får virke. Lätt att hitta mat. Vad ska jag säga? Det är liksom, ja, men det är kul att de har gjort det till ett Paradise Hotel Life. Jag önskar dem all lycka liksom. Kom tillbaka när ni har när upplevt Robinson. Okej. Jag tycker buren är genialisk. Det är tack så mycket. Håller du för? Där kommer de bråka mycket. Och jag tycker att gurkan är helt fantastisk. Bor i en bur? Nej. Ja, de är i en bur. Vad härligt. Men vi vet hur länge. Kissa, de blir smala och så. Jo, men alltså, Christian, fatta att den ena personen i buren är ungefär som Beatrice. Alltså så här som alla retar sig på extremt. Ja, just det. De sitter fast i en sån här liksom, bur som är... Så de är på med! De har vatten! De kan gå och bada i alla fall!
hela tiden så stackare. Men ni måste chansa på en vinnare. Vad heter de? Gurkan kommer alltid där. Gurkan vinner. Nej, men gurkan är för skön. Han kommer aldrig komma så långt. Jag tror att den här unga tjejen, men jag vet inte vad hon heter. Hon är för ung. Hon har inte huvudet i än. Det är någon tjej som är typ 22, lite så här ljusbrunt hår som verkade, hon var med typ två gånger. För att säga det sista, vi håller ju på den tjocka, precis som vi höll på Christian. Vi håller på han Mats nu, och förra året, vad hette han den tjocka som var med då? Han som vann. Han höll på han som vann. Brett Schneider. Ja, just precis. Vi håller ju alltid på den tjocka, så att... För att bara säga för övrigt. Du känner dig hit. För att säga för övrigt, tillägga bara att jag är tjock. Jag är 80 och väger 90 kilo. 90 plus. Jag är ödmjuk, trevlig, intelligent och... Kåt? Jag är kvinna. Det där tycker jag förut sagt. Och jag hoppas att se er ikväll här i Stockholms natten. Okej, trevligt. Jag flyttar till Stockholm nästa vecka. Han kan tro för att han fjällar. Vad fan är det här? Jag gillar långa promenader.